Ja, nu står vi utanför Sjuhäradshallen och nu har de börjat att flockas här. Bara tjejer, så långt ögat kan nå. Och Camilla, nu får du berätta lite grann, varför finns det så mycket tjejer här? Ja, vi tyckte att vi skulle försöka få lite tjejer till fotbollen. Det är ju så att det är övervägande män som är på fotboll. Och nu har vi satsat på ett arrangemang för att locka hit tjejer. Dels sådana som aldrig har varit på fotboll, men även sådana som har varit vid vissa tillfällen då. Och ska låta dem få uppleva vad fotboll innebär med spänning och ja, allting. Det var din idé detta? Ja, jag började med den här idén och tyckte att det skulle vara roligt att få driva ett sånt här projekt då. Det är ju en liten mansdominerad värld, så att det, ja, jag fick äran att hålla i detta. Så det, hur får man ihop så här mycket tjejer? Vi har haft en anmälan på vår hemsida och så har de fått gå in och anmäla sig och skriva lite svar på lite frågor och så blir de inbjudna till detta arrangemanget. Och lite föreläsningar innan nu, eller vad blir det? Nej, utan det blir det. Vi har gått ifrån lite det som många har gjort med modevisningar och föreläsningar, utan vi kör fotboll. Det blir tränarintervjuer, det blir spelarintervjuer och intervju med spelarfruar och så blir det lite tilltugg och sen blir det popcorn och dricka och fotboll och kaffe och mazarin i halvlek, så det blir precis som det ska vara. Du menar att det kommer tjejer hit som aldrig har varit här förut? Jajamensan, det har varit sådana. Det var en av frågorna om de har varit här tidigare och det är ett antal som aldrig har varit på Borås Arena. Lycka till! Ja, tack så mycket! Inne i Sjuhäradshallen samlas man nu och en del är ju här då för allra första gången. Här sitter två stycken som får presentera sig själva. Ja, Mispa heter jag. Och jag heter Lisa. Är det en sån här grej som behövs för att man ska få tummen ur så att säga? Nej, vi tycker det var spännande och roligt att komma hit den här gången och få se det på riktigt så att säga. Ja. TV funkar väl, men... Hur, är det alltså första gången för dig här också? Ja, det är det. Ja. Varför går man hit på en sån här grej då? Ja, jag vet inte. Det är roligt. Är det? Ja. Är det en sån här sak som gör att man ska kunna tänka sig att gå ut i fortsättningen? Ja, absolut. Ja. Det behövs sånt här. Brukar ni gå på någon idrott överhuvudtaget? Jag har varit på enstaka fotbollsmatcher faktiskt. Det har jag varit. Ja. Men friidrott är väl lite mer min grej. Du är friidrottare? Ja. Okej. Okay. Men detta är alltså en sån här grej att det här vill jag gå på i fortsättningen? Ja, absolut. Mycket trevligt. Hur tror ni matchen går? Elfsborg vinner såklart. Hur mycket? 2-1 kanske. Vad tror du? 3-1 tror jag blir ikväll. 3-2 ser vi 2-0. 3-0. 3-1. 3-1. Så har svensk... Allesammans varmt välkomna hit idag. Helt fantastiskt att se er. Jag har pratat med flera stycken och man får väl säga att det här är kanske ett av de bästa vi har hittat på de senaste åren. Stort tack till Camilla och Katarina och alla allesammans som hittade den här idén. Det är ju så att även inom svensk elitfotboll och i allsvenskan helt allmänt så är det något som vi har insett att vi inte har varit tillräckligt skicka på det, på familjer och kvinnor och titta på fastnads fotboll. Det är faktiskt det visar sig att hitta på fotboll.
Det har blivit en lång kö här plötsligt nu, Katarina. Vad beror detta på? Nej, det beror ju på att vi gick ut och berättade här att om man under dagen här idag tecknar ett spelkort på Svenska Spel, så är Svenska Spel så snälla så att de ger bort en trisslott. Vi på Älvsborg, vi skänker 25 kronor till Rosa Bandet, bröstcancerfonden, per spelkort som tecknas. Och dessutom så får varje person som tecknar detta två biljetter till nästa hemmamatch, den mot IFK Göteborg. Så det är dubbel mening med den här kvällen? Ja, trippel skulle jag vilja säga.